Fast lane when I pass in the street, bag of money in the passenger seat. Den svenske baskettalangen Bobby Klintman förvånade många när för drygt ett år sedan valde att hoppa av draften, lämna college och flytta till Australien. Där började han spela med seniorer, där mognade han och där stod han för en riktigt bra säsong. 21-åringen hade lagets tredje bästa poängsnitt, näst flest returer och tredje flest blockar. Men det har varit en utmaning. Det var väldigt tufft för att jag går mot folk som har spelat proffs väldigt länge. Alltså väldigt stor liga, jag skulle säga att det är den tredje bästa ligan i världen. Så jag var tvungen att lära mig saker väldigt snabbt. Men under säsongen, jag tyckte ändå det gick bra. Började ganska starkt. Jag hade velat vinna ett championship, men vi var en match short. Så vi kom inte till playoffs, men overall så tyckte jag nog jag blev bättre. Jag gjorde ett case för mig själv och visade varför jag har chansen att bli en NBA-spelare. Liksom. Från Australien till NBA och en kommande draft. Det är en riktigt intensiv period just nu för Malmöbördiga Klintman. Ofta tre träningar per dag och flyg från ort till ort för att träna med olika klubbar. Lagarna har koll på allt och man ska hantera både den stressen och hungriga konkurrenter. Man tävlar väldigt mycket. Du vet, mycket kondition. Man måste vara i väldigt bra form. Du vet, alltså lagen kollar på allt möjligt liksom, så... Du vet, komma in med kondition är väldigt viktigt. Ha rätt mentalitet. Rätt vanor, äta bra och sådana här grejer. Det där är riktigt viktigt för att det är en tuff period. Alltså. Hur tycker du att det har gått för dig rent personligen i spel? Jag tycker det har gått bra. Det har gått riktigt bra. Så. Jag har gjort bra ifrån mig. Jag skulle säga nästan varenda workout jag har haft. Så. Jag går in till draften med huvudet högt.